sätter jag bilen. Vi kör under. Där har vi vatten. Tar vi vägen där borta så kommer den upp där. Det är samma bil. Kanalen på det hållet. Kanalen där. Utrönt. Akvedukt kallas det. Första riktigt, riktigt bra sommardagen egentligen, för de andra dagarna har det blåst. Men nu är det rätt så lugnt och jag har fantastisk cykling framför mig. Och titta här, vad ligger här på vägen? Fåren, de ligger in där skogen här finns. Jaha. Första steg av cykeln. Hej. Hejsan små fåren. Ni är fina. Ni är fina. Ni är fina. De flyttar sig med själen. De är inte tog rädda. Titta. Nu kommer de trampa på dig. De slikar med foten, titta. Åh, så fina ni är. Hej. Är ni inte tog rädda? Är ni inte tog rädda? Den lilla vägen, då blir rädda. Helt övertrött. Men det är som sagt, det är inte mycket skog här inte. Juno åker neråt. Ser man där. Down, down, down. Det är rätt fort. Ser hon ner dig. Thank you.
Thank you.